ny video. Idag är det den 22 december och det är bara några dagar kvar till jul. Dags att öppna luckan. Först har vi godis. Sluta inte höra någon gång. Då ska vi ta lappen. Hashtag där man ska fota sin kanin med tomteluva, del 2. Vi sätter igång! Videon, så här ser vi imorgon när det är den 23 december. Hej då!